blåst det här, har ju blåst gas några gånger. Så det är lite rart. Det är inte helt hundra på att det blåst blir rart. Vi ser sikta på det. Och då ska vi använda oss av en pipa. Så gjorde du ett skär med skärsaxen. Och när vi har blåst i formen så är ju botten för glaset färdigt. Så då ska vi välja färg. Ta vilken färg du vill. Ska man sticka den väldigt lilla? Ska det vara grönt i sig? Ja, absolut. Thank you.
Åh, oh, vad läcker Linn. Jättebubbla. Snyggt. Bra jobbat Linn. Vi får se om det är så. Åh. Ibland kan man. Det är lite varmt. Yes.